Där går grindarna upp. Alla hästarna är iväg. Och det är då den fina treungen Pergite i täten. Före nummer ett Pisak, långt ner sen till nummer två Street Race. 500 meter passeras där på dryga 30 sekunder, det är väl ganska bra. In på upploppet då med Pergite i täten. 50 sekunder har vi passerat. Pisak går också bra. En minut ungefär där. Och då är de strax i mål. Och även araben ser ut att klara kvaltiden enkelt.